Okej. Hej allihopa. Jag och min vän Aida ska kolla på några roliga klipp idag. Så ja. Kom då. Var redo att skratta. Filmar jag? Nej, det var pausat. Nej, gör. Kolla på öronen, hörni. Det är synd om den här katten. Ja. Stackarn. Varför skrattar de i min fråga? Jag vill ha något roligt och hemskt. Det här är den. Mitt livs... Jättegulligt. Ja. Okej, det där. Mitt med. Oh my god. Det här är jätteroligt. Ja. Katten slog den. Ja. Och det var... Jag skulle svara på mamma. Nästa gång ska katten stå där. Där kommer jag ihåg när det är jag ser. Stopp. Den är jätterädd. Men det är roligt att du skriker. Det låter roligt. Oh my god. Står det på huvudet? Nej, den är inne i en skål. Vad gullig. Nej, stackarn. Det är förklarligt. Friheten vid dörren. Han kommer ta av honom tröjan då med katten. Det går klockan typ upp här. Ser du? Nu. Han var friheten. Och du bara... Ja, du... Oh my god. Det här är gulligt. Den bara, jag vill inte det. Det bara, jag vill ha den. Tänk att man har tänk att du sitter så här i soffan. Tänk om du sitter så här i soffan och så har du den här nu. Kolla, det här är den. Håll tyst och hjälp mig att gå ut ifrån. Ja, väldigt roligt smart rumpa. Nej, stacken katt. Det kommer den vara den. Fast det gjorde ont. Det borde gjort ont för bebis. Den kommer ju här vid kanten. Ja. Ja. Det är jättegulligt. Den vill jag ha. Och den innan. Det är jätteroligt. Han kollar i kors. Det här är jätteroligt. Vad händer? Vi byter lite nu.
Ja, den dansar. I like to move it, move it. I like to move it, I like to move it, move it. You like Grötar. Boobies. Ja. Åh, naken hand. Det här är ändå så att han bara... Ja, det var så gulligt, men det är synd också. Han bara... Har de rakat av håret? Och den här gör så att det är människorna som gör dem tjocka. Hur? Ja, sådär. Kolla, den kommer inte göra dem. Hur? Genom att mata dem. Genom att mata dem. Det här är Så jätteroligt. inte det var? with that big fat butt. Wiggle, wiggle. Och sen flyger den iväg. Woo! Kitty, come on, it's recording now. Let's try that again. Come on, sing for me. Do it again. Again, do it again. Oh, I'm crap. Easy. Check this out. All right, try it again. Just, no, like sing like you were before I got the camera. Come on. So let's try. Sing. Yes. It's so freaking weird. Så skönt. Ja, den här tycker jag är läskig. I don't know why, but... Ögonen är lite läskiga på mig. Mm. Ja. Kommer ramla på en. Det är jättegulligt. Det där ser lite ut som fejk. Ja. Förlåt, men det ser ut så. Kolla ansiktet. Men det katter ser ut så. Jag vet, men det känns som någon har gjort den. Ja, igen. Ögonen är läskiga. Då kan vi Det inte. här är jättegulligt. Kolla, det här är jätteroligt när han händerna är uppe. Nu. Det här är lite... Han får bara hugga en gurka. Ögonen är skitläskiga. Du ska hem om 16 minuter. En kvart. Den är inte riktigt. Nu ska det hem om en kvart. Åh!
Boom! Ge mig mat. Ge mig mat. Snälla ge mig mat. Han gör inte så här. Okej, sorry men vi måste avsluta här. Vänta, det här är jätteroligt. Tommys första.